ska svara. Han ska svara! Nej. Han har inte slutat skolan än antagligen. Jo, klockan är... Åh nej, min mobil är 1%. Vad ska jag göra det med min mobil? Vänta, han har inte mitt nummer va? Nej. Ge mig mitt nummer så ringer han. Mitt under lektionen kanske bara... Ge mig mitt armor sen! Klockan är 4:10, vänta, jag måste... Vad är hans nummer? Jag vill ha... Jag vet inte, utan till. Jag måste hitta, jag får panik Emil, jag får panik. Okej, det här är inte, det här är ingen Minecraft Let's Play nu. Det här är prank call Oscar. Okej, vart är hans nummer? Jag vet inte, min mobil är 1% i min skola. Alla eluttag är upptagna, jag flyttar hela min väsk. Kan du bara säga numret, Erik? Okej, fast min mobil kommer dö. Hans nummer är +46. Men, okej. Okay. Vet du om det är 076 antagligen? Nej. Utav bara +46, för säkerhets skull. Men jag har inget plus! Ja, visst. 46? Nej, eller? +46. Det måste vara +46, Emil. Men jag kan inte! Jo så, +46. Ja, just nu har min mobil, vänta. Inte helt okej. Min mobil dog. Min mobil död. Ladda den då! Ja men det finns ingen laddare här! Fuck. Jag går och hämtar en laddare, vänta. Carl! Meanwhile. Förresten, har inte ni märkt att han är min... Jag är hans bror. De satte mig på grillen. Det slutade dåligt för mig. Fast jag är bacon så jag kan sitta och äta mig själv. Okej, men jag ser Erik borta så går jag, vi väl ner och mina lite så länge va? Hola amigo. Hola hola. Okej, jag laddar min mobil nu vid datorn så. Jag drar ner mine med mina views. Nu är det dags för storytime med Erik. Jag lägger alltid till mitt Gmail till alla mina mobiler som jag haft. Så han heter ju Gamesite på hans Google Plus. Så på min mobil heter han Gamesite Hellborg. Men +46 Tänk om det är fel nummer. Nej, det är inte fel nummer. Tänk om du skrev fel nummer, menar jag. Ha högtalare. Hallå? Ge tillbaks mitt armor stand. Va? Ge tillbaks mitt armor stand. Va? Jag behöver mitt armor stand. Kom in och ge tillbaks det. Vänta, det är Oscar N. Han kommer bli så konstigt, han måste tycka det är så konstigt just nu. Han var what the fuck? Men vad konstigt, för vem är Oscar och vem är Oscar då? För det där var ju Gamesite Hellborg du skrev va? Okej, här är Oscar H, okej, nu. Okej, plus? Det är samma nummer. Det där var alltså Oscar. Vänta, jag ska kolla vem Oscar N. Oscar N har ett helt annat nummer. Ja, det där var Oscar H. Var det Oscar H? Ja. What? Han kommer bli så jävla confused. Jag ska messa han nu också. Jag blev confused över det där. Säkert med vad han någonsin kommer bli. Nej, jag ska messa han och bara... Get the fuck with armor stand. Oh my god. Get the fuck with... Ska jag ringa han? Oh.
Okej. Nu då. Såhär, ge tillbaka mitt armor stand. Punkt, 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 punkt. Ge tillbaka mitt armor stand. Erik! Ja. Hej, vad är det? Jag ska testa att ringa Oskar. Jag fes. Okej, vad kul. Jag ringer Oskar nu, säger att jag kommer från A Small Channel Inc. Någonting. Vadå, aha, vadå, men han kommer känna igen att det är du? Ja, än sen. Jag kan säga att det var en kund som ringde till dig nyss. Och han saknade sitt armstand. jag ringer nu, vänta. Kul. Ringer upp. Sådär. Hallå? Hej, jag ringer från A Small Channel Inc. Och det verkar som att en kund har klagat på att hans armor stand är ditt inventory. Stämmer det? Nej. Inte, för att vi kunde inte hitta det. Vi sökte igenom hela kontoret. Erik? Ja? Jag har lagt det. Jag vet inte vart den har försvunnit. Okej, vi söker igenom alla kistor igen. Ha en bra dag. Annars får du göra en ny jobb slabs. Det är jättelätt att göra en slabs. Okej, vad bra. Ja. Tack. Jag har fortfarande skickat. Du vet det. Han har fortfarande inte svarat. Jag har skrivit ge tillbaka mitt armor stand. Inget armor stand. Han sa att det var jättelätt att göra det med slabs. Jag vet exakt hur man gör det. För jag har tillbaka mitt armor sen. Fast ni har ju varit med så mycket med varandra. Eller hur? Ni... Vad fan har jag gjort med mitt armor sen? Jag måste äta lite. Det är likadant där, eller hur? Vi söker igenom bit för bit. Jag vet, det finns inte här. What have you done with my armor sen? Alltså, vad har han gjort med det? Emil. Ja? Det kanske ligger i mitt hemliga rum. Vart är det? Det finns ingenting där i. Det är därför det kanske ligger där. Kom. Nej. Det var det jag tänkte.